Ciao. Ja, god morgon. Nu är det dags att lämna Riga. Vi ska fortsätta vår resa genom Lettland. Vi ska till en stad som heter Cēsis, tror jag heter något sånt. Det ska vara ett gammalt slott där. Det ska finnas en nationalpark. Men jag hade ju lovat er en beachdag. Men det regnade så in i vassen igår. Det var riktigt grått och mulet. Så det blev ingen beachdag. Jag gick på bio istället. Jag var på The Crow. En gammal remake. En Skarsgård såklart. Billy Skarsgård spela Eric. The Crow. Men ja, på bio, vad kostar det? Kostar 9 euro att gå på bio här. Men som är samma som i Sverige så är snacksen dyrare än själva bio. Det är ju besöket. Men nu är vi på McDonald's helt plötsligt. Men ja. Undrar om det är vandrarhemmet. Sponsrat av McDonald's hus. Ja, hej då. Nu går vi till busstationen. Eller först ska jag gå och köpa en macka, tror jag. Sen går vi till busstationen. Sen drar vi. Så häng med på en dag i Lettland. En resevlogg i Lettland. Börjar verkligen närma oss Sverige nu. Vädermässigt också. Jag tog med jeans på mig. Det var ett tag sedan. Litauen var faktiskt väldigt varmt. Men så fort man kom till Riga bara, ja, hösten börjar knapra på igen. Men vi kör en buss till Cēsis. Så häng med. Då har vi tagit oss till busstationen. Vi ska se om vi kan hitta vår lilla buss. Jag har ingen aning om det. Jag tror inte det är slutstationen på bussen. Vi ska boka 2 timmar. Eller till och med 1:50 skulle det vara. Vi ska hitta rätt buss bara. Går om 28 minuter. Ut i god tid igen. Men här har vi busstationen. Här kan vi åka över hela Europa. Den här bussen här, den åker egentligen tillbaka där vi kommer från. Varsava. Men vi ska ha ett infobuss, tror jag. Något sånt heter det. Kostar 5 euro att åka dit jag ska. Och mackan kostar 3, ungefär 3 euro. Nu ska vi, får se. Ska bli spännande där. Inte åka buss, men det ska bli spännande att se den här lilla staden. Jag vet inte hur många invånare det är, men det ska vara, ja, det ska vara lite spännande. Sista veckan nu innan vi åker hem. Köpte precis en båtbiljett över från Tallinn till Stockholm. Om en vecka åker jag. Om en vecka. Kanske är det nervös, jag vet inte.
fram till Cesis. Så ja, något sånt liknande. Ja, men ja, vi försöker väl hitta till någonstans att bo här i natt. Ett vandrarhem förmodligen. Men ja, jag tror det här är, det ska gå tåg hit också på något vänster. Så ser vi ta oss härifrån sen. Det blir spännande. Vi ska ju uppåt igen. Nu har vi har kommit lite norrut från Riga så att säga. Men mot vandrarhemmet. Här kanske en tågstation, jag vet inte. Ser ut så nästan, va? Jag kommer till vandrarhemmet och jag ska visa er hur jag bor. Det är väldigt, väldigt fräscht. Sjukt fräscht. Ja, som sagt, jag har en liten dorm. Jag har betalat för detta kalaset, tror jag. En toa. Allting var väldigt fräscht här, tycker jag. Men vad betalar jag då? Vad betalar vi för detta? Har det gått upp i pris eller ner i pris? Vad säger vi? Vad säger vi? Ja, men här är vi. Vad betalar vi? Vi betalar 16 euro för per natt, för det här, utan frukost då. Och ungefär förra vandrarhemmet betalade jag lite mer för. 6 euro helt okej, men det var typ det enda vandrarhemmet som fanns i den här bygden. Det är ju inte så jättestort här. Men det var, vandrarhemmet var fräscht. Inga lås, det var väl lite nackdel, för man måste ju verkligen lita på sina rumskompisar. Få se om de snor allting man har. Eller inte. Då har jag varit på turistbyrån och samlat på mig information på vad vi ska göra här i Cesis. Cesis. Och antagligen så blir det vandring eller så blir det cykling imorgon. Vi får se om jag får tag i en cykel. Eller så blir det en vandringsdag imorgon. Men nu ska vi gå och käka. Får se vad det blir. Hon rekommenderar lite local food här också. Så, men vi går och käkar lunch. Sen så undersöker vi vad ska jag göra egentligen i nästa video blir det. Ja, då är vi tillbaka på den här restaurangen. Men det här. Den här tallriken var. Passa 5 euro. Till den här. 5.20 euro. Ja. Så skål på det här. Lite billigare stad vi har åkt till. Det med efterrätt här. Don och kiwi så fräs. Mums eller baba?
Ja, nu har det blivit kvällen här i Cessis. Och ni har ju varit med på en liten slottstur. Här. Här är ett gammalt slott. Här i Lettland. Ja. Det var den här lilla, det var ju egentligen en liten resevideo. Det blev lite amakott och blandat också. Men vad händer i nästa video? Jo, det kommer bli en... Det finns en nationalpark runt här. En vandrings... Lite vandringsmaterial kan man säga. Så det kommer... Först var jag inne på att hyra en mountainbike. Men det verkar vad jag har gjort research för. Det är inga problem med att hyra en mountainbike. Så kanske springer på det. Men jag ska börja med en vandring. Som är, ja, det är egentligen en hel dag vandring blir det. I nästa vlogg blir det vandring. Det blir ju inte en Nepalvandring då, om ni förstår. Det blir ju, jag tror det är ganska, det är inte höga höjder vi pratar om heller. Och får vi se, det påminner ju ganska mycket om Sverige. Väl, naturen här är ju väldigt svenskt, skulle jag ju säga. Vad jag har sett. Det lilla jag har sett. När man åker buss så ser man ju ändå ut i skogsområden hur det ser ut. Men. Ja. Det var denna vloggen. Och nästa resevlogg. Om ni inte vill se nästa video. Så är nästa resevlogg från Cessis till Pärnu i Estland. Vi ska ta oss till Estland i nästa video. Det blir en liten, kommer nog bli en liten rörig video, för jag tror jag får åka tillbaka till Riga och sen, för jag har ingen bil, skulle jag kunna dra norr direkt liksom, men det verkar bara finnas typ tre vägar, så här, huvudvägar här i Lettland, i alla fall norr om Riga, och jag så jag måste typ åka tillbaka till Riga och sen uppåt igen för att komma dit jag vill. Pärnu, så det heter. Det ska vara Estlands Miami Beach. Har jag läst mig till. Så det får ni inte missa om ni hoppar över nästa video. Så får ni försöka se nästkommande video. Nästkommande resevideo. Hur man tar sig hem till Sverige från Turkiet utan att flyga. Det är ju på sluttampen nu på den här reseserien. Men vi avslutar den här videon här. Så
På soffan så får ni ha det bra i höstmörkret. Jag är faktiskt också här med höstmörkret nu, så jag lider med er. Önskar att det vore live, men det är det ju inte riktigt. Är ju någon månad fördröjning på mina videos här. Men ha det bra, vi ses nästa gång.